Ja, hej. Jag hade ett väldigt intressant snack här med brassan om vax, masspsykos, tvångsvård, droger, rebellmentalitet, konformism, sådana saker och mycket annat. Det blev lite ljudkrångel så att jag har ägnat många, många timmar att reda upp det för att få det så att det låter okej. Okay. Jag tycker väl att det gör det för det var så pass intressant. Så att det måste läggas upp ändå. På grund av det här ljudpysslandet då för att försöka laga allt det här så det blir en del gubbsuckande som hörs extra högt från mitt håll främst där och lite annat sånt där. Och så säger jag liksom väldigt mycket. Man hör ju också väldigt högt när min stol knarrar, när jag tänder cigaretter, smackar, allt sånt där. Och ja, det är ju som det är liksom. Men om man kan stå ut med det så varsågod. Varsågod, varsågod. Man lär sig hela tiden och nästa gång kommer det bli bättre. Helt klart. Without a further ado, here comes the talk. Ja, vi kan göra en liten recap. På. Nu blir det så här. Hej! Hej igen. Ja, vi har ju snackat lite här innan inspelningen, men Ja, vad du får presentera. ja. Ja, men vi får väl bara försöka vara normala och komma tillbaka i det avslappnade snacket. Nej, men vad har vi snackat om? Jag snackade om lite hårda tider och sådär. Både du och jag har haft Ja, lite hårda tider. Och hur är det att gå mot strömmen liksom, eller hur är det att stå emot, vad säger man, uppmaningar, propaganda och liknande? Ja, och hela det här, det tycker jag, det skulle jag gärna vilja börja med lite med igen, det med ja, pandemin och vaccinationen och allting. Och ja, vad tänker människor egentligen, de som har gått runt och varit elaka mot de här som man ja, vill varna liksom, och kalla dem för foliehattar, vad tänker de idag liksom? Anstränger de sig för att inte ta in informationen, tror jag. Jag tror att det kan vara så i många fall. Den är så här självvald ignorans för att slippa liksom. Men det är lite läskigt också, för man kan ju inte tvinga någon att ta del av sanningen så liksom. Nej, det går ju inte. Det har jag upptäckt väldigt väl. Det är liksom, vill man inte veta då går det inte. Då når man inte fram liksom. Nej, men precis. Då kan de till och med bli aggressiva liksom. Det värsta är att när jag har haft en åsikt då är det som att då kan personer i min omgivning liksom ta det som att ja, men då är jag någon sorts automat man kan mata in frågor i och så kommer svaren ut. Ja, du som vet så mycket, typ, Ja, eller men vadå? precis, precis. Svara på det här, svara på det här, svara på det här. Ja, och så följer det massa implikationer då. Jag tror på det här, jag tror på det här. Du tror på att det är robotar i chip i vaccinen som kommer 5G och ja, man får hela den där på sig liksom. Ja, visst, och tror du på en grej så tror du på alla konspirationsteorier. Ja, men precis. Tror på att Det är Bigfoot bor i Nackaskogen liksom. Ja, och om man liksom har rätt då, eller liksom vet att man har rätt, då kanske man är paranoid helt plötsligt. Då tror man att man är jättespeciell och superviktig och det finns många sätt att bryta ner dem på. Liksom. Ja, men det där har jag också fått höra. Så här, du tror du vet bättre än alla andra. Ja. Att jag skulle vara någon slags besserwisser sådär. Det Men är intressant. ja. För orden som den där frasen börjar med, du tror, det är liksom, det är en projicering. Ja, visst. Jag har ingen aning vad jag tror. Egentligen skulle han ju säga jag tror. Ja. Precis, i så fall. Exakt. Ja, men det är mycket så. Det Men så säger är. jag kan gå. Ja, ursäkta. Nej, prata på du. Jag är bara.
Ja, men jag tänkte jag skulle ta in lite det som vi pratade om innan med vården. Jag har ju varit inne i vården och ska inte gå in på detalj, men jag har ändå nämnt det här med vaccin och att jag har fått konsekvenser socialt, ekonomiskt, liknande. Men vården vill ju inte se det här. Då. Det finns ingenting anteckningat i min journal och så då. När du då ville förklara att det var en del av varför du mådde dåligt liksom. Ja, men precis. Utlösande faktor kan man säga kanske. Ja. Eller ja, en faktor som fanns med i ekvationen som jag tyckte att det här är väldigt viktigt att få med. Liksom. För att det är ändå sjukvård, det är aktuellt, det är vaccin, det är något som berör hela samhället etc. Men man har inte velat dokumentera den där rad av det. Nej, det är som att man vill städa bort allting som har med det här att göra. Det får inte ha funnits liksom. Nej, det är väl liksom den våta drömmen för många idag kanske, att det här bara har försvinnit. Mm. Ja, herregud. Det var ju någon kvinna som, fast det var säkert något år sedan, som hade skrivit någon artikel i någon amerikansk tidning som sa att nu behövde en amnesti för alla som hade varit liksom förespråkare för vax och gärna ville tvinga i folk och det ena, ja liksom för att nu antivaxarna hade ju rätt så att, men nu får ni inte vara dumma mot oss bara för att vi ville tvinga i er ett experimentellt vaccin och fängsla er och allt vad fan man skulle göra, tvinga oss att betala mer skatt och inte få vård och allt det där, då skulle vi liksom förlåta dem. Ja, just det. Det kan man väl göra kanske, men då får man ju faktiskt visa att man vill bli förlåten och ha förstått något också. Då var det bra. Ja, det hade varit skönt. Men bara glömma och sopa under mattan, det går inte jag med på. Jag är jättesvårt att glömma. Jag kan inte glömma det även om jag skulle vilja. Liksom. Nej, det är så mycket liksom. Alltså bara i ens omgivning liksom. Skador, dödsfall. Och jag tror många människor har så. Ja, och tänk de som jag är, personer som inte vill veta av det. Liksom. Att säga, liksom, någon i min familj har lidit av det här. Liksom, ja, det är så en jävla splittring. Liksom. Ja, visst blir det. Jag har ju fått höra, jag har blivit kallad antivaxer och allt möjligt. Jag skulle bli förbjuden för att åka hem till folk och allt möjligt. Mm. Någon har sagt någon ursäkt så det händer ju inte. Nej, nu är det bara, nu vill man bara inte prata om det liksom. Och det vill man ju inte då heller. Såvida man inte var på samma sida då vill man, de satt ju säkert och prata finns emellan alla som var för det där. Det var säkert det enda de snackade om liksom. Det hade varit kul. Men däremot när, ja. Fan, jag har ju suttit där med Linus och gjort massa program här nu. Vi har återblickat lite sådär. Jag vet inte om du har sett dem kanske. Jag har lyssnat på några faktiskt. Jag laddar ner några podcast och videos så här nere uppe. Jag har lyssnat på några. Men inte just nyligen, men för några veckor sedan så. Ja. Fan, jag är jävligt mätt på allt där egentligen. På, det gäller väg ut också. Ja, vadå? Vad sa du? Nej, men man ska ju ha en väg ut också så man inte fastnar på det. Så, men... Ja, precis. Det är så mycket med det här nu. Det kommer mer och mer. Alltså det kommer ju upp till ytan. Alltså. Det enda anledningen varför det inte händer någonting, det är för att de som har makten och de som gjorde det här mot människorna, de har makten. Det är därför det inte händer någonting. Annars så finns ju alla bevis. Det är ju klappat och klart. Det går ju liksom, skulle det här gås till en rättvis rättegång, då skulle det ju fällas direkt. Det finns ju hur mycket som helst. Ja, internet never forgets, så. Ja, visst. Hur mycket som helst. SVT borde ju sätta hon, Lena Hallengren, vad heter det, och intervjua henne om det här, hennes uttalande, och så kartlägga alla. Ja, men SVT kan man ju aldrig, det kan man ju bara drömma om att de skulle göra något sånt.
Ja. Nej, de infiltrerar ju hellre en privatperson och kallar det för vaccinkrigaren och sådär. Ja, visst är det så. Men, ja, men vill du berätta om det där, eller? Med vården, eller? Ja. Jag kan nämna lite lätt. Jag har ändå sagt det på min andra kanal, så det är ju liksom publik. Så att, ja, men jag blev hämtad av polis och insatsstyrka och blivit tvångsvårdad. Det är ju rätt extremt, alltså. Ja, det är väldigt extremt. Jag får inte veta vad jag vårdas för eller om jag är misstänkt för något. Så att jag vet under att jag har, säger man, ja, inte paj liksom. Men vad har de gått på då liksom? Vad har gjort att de tycker att det är så här, så pass? Det är rapporter från människor i min omgivning. Så att det krävs en insatsstyrka liksom? Ja, just den biten, jag vet jag liksom inte. Jag var hos polisen och frågade liksom, hur ska jag förstå det här eller? Men jag kan ju rota i det, men jag har valt att inte göra det just nu. Mina möjligheter att göra det är väldigt små liksom. Ja, man kanske inte får reda på allt. Nej, jag tror att vissa saker kommer inte jag få reda på i det här. Så är det bara. Men som sagt, det är, ni som är, vad säger man, riskzonen, passa er då, för att ni vill inte bli inlåsta på sånt här sjukhus, på en sån här avdelning med såna här läkare, tro mig. Fan, det låter som en Kafka-novell. Det är det. Och jag vet ju fortfarande inte om de här människorna sitter säkert där inne eller om jag har PTN till grus i maskineriet, så att säga. De brukar skydda varandra, det är det som är det jobbiga. Ja, jag kan dra ett scenario från min vistelse. Då skulle jag prata med en läkare då, så blev det lite så här. Men vad är han intagen för? Vad är jag här för? Liksom, säg till mig, vad vårdar ni mig för? Liksom, från läkare. Då var det 5 sjuksköterskor med i rummet då. Och jag vet inte om de skulle bara lyssna in eller vad det var. Men ingen av dem frågar mig hur jag mår. Liksom. De sitter bara helt tysta och jag frågar, liksom, varför säger ni inget? Vill ni inte veta hur jag mår? Eller? De vill veta om du mår rätt. Ja, men precis. De ville få mig att säga kanske fel saker. De var inte på min sida, så att säga. Mm. Det var lite obehagligt. Det var som att det var 5 masker där som bara satt och glodde på mig. Det var så många samtidigt. Plus läkaren. Fan, det är som gökboet liksom. Ja, jag önskar att jag hade mobiltelefoner. För när insatsstyrkan tog mig, då sa jag behöver ingenting. Jag åker på en gång. Så telefonen och allting blir ju kvar hemma. Så jag har inte haft några inspelningsmöjligheter eller någonting. Inte möjlighet att kolla upp saker på nät eller mina rättigheter. Så det har varit som en riktig kafka berättelse. Ja, fy fan. Vi har ju, i Sverige har vi ju den här fina traditionen som kallas för anonym anmälan. Så kan det vara. Det här att man liksom kan anmäla någon utan att. Jag tycker att den, för det har jag funderat på, rent så här, som den lagen borde vara. Det borde vara så här, om man går och gör en anonym anmälan på någon, för det kan ju faktiskt missbrukas. Det kan ju vara, det kan man göra för att man inte tycker om någon, för att paja för någon. Så om man gör en anonym anmälan och det visar sig att den är ogrundad, liksom att det finns inget som är fel. Då tycker jag att då ska man avanonymiseras. Och då ska den som blir utsatt få veta vem som har anmält. För det kan klarna upp och göra varför har den här anmält. Det är kanske där problemet ligger snarare än hos den som blir anmäld. Ja, där sa du något för bra. För som sagt, jag var på socialkontor nu i veckan och prata, blev kallad möte då, anonymt såklart. Jag får inte veta någonting, vem som har kallat mig dit liksom, eller vilken anledning. Det är obehagligt. Ja, det är jävligt obehagligt. Och jag kan fylla i det här när det gäller med, för
jag har också haft en tung jävla period. Dels skadad. Jag opererar i fingret. Jag kan visa mitt R här. Vikingasjukan, va? Ja. Och jag har haft lite så här svårt att jobba. Och så nu har jag ju varit... Nu är jag ju fortfarande... Håller ju på att rehabilitera mig liksom fortfarande. Du säger att jag är någon liknande till sånt. Ja, fast det här är en skitsak egentligen för mig. Alltså, det är rätt skönt att ha gjort det. Gjort det här nu. Sådär. Men jag har haft tungt på andra sätt. Och liksom stressigt. Mycket problem som hopar sig liksom samtidigt. Och det gör att man kan bli deprimerad helt enkelt. Man orkar inte... Är det för mycket att ta i tur med? Det är som att paddla uppströms med en kanot liksom, som läcker hela tiden. Till slut pallar man liksom inte. Och då måste man på något sätt skita i saker och ting. Alltså, och bara liksom pusta ut, försöka sortera upp tankar och liksom, vad kan jag ta i tur med och vad får vänta liksom. Och sådana här saker. Det är ju en fullt mänsklig grej liksom. Det händer ju alla människor. Det betyder ju inte att man för den skulle knäpp i huvudet. Nej. Utan det är ju det är så här, vad man kallar det, folkmun kallas för att man går in i väggen liksom. Det händer alla människor, speciellt i såna här stressigt, skevt samhälle som vi har och lever i nu för tiden. Ja. Så det är inget konstigt. Därför har jag personligen valt att liksom, även om jag har sett ett jävla mörker, så har jag ändå känt så här, nej, jag går fan inte till någon jävla vård med mina problem, för de kommer inte fatta mig ändå. De kommer bara stämpla mig och liksom registrera mig som tokdåre. Det var ju min inställning också, men jag tänkte, nej, jag ger den chans liksom, för jag var så nedbruten. Jag hade, ja... komplikationer, alltså fysiska. Jag har inte sovit på flera år typ. Och, ja, men ont här och där, magsår och liknande. Så att, jag gjorde ett försök, men ja, det är klart. Jag ångrar mig idag. Att det där besöket ledde till att jag fick prata med, jag vet inte hur många separata människor, och fick börja förklara om allt de ska förstå. Det blev ju som en överbelastning på mig. Ska jag ha 6 liksom, kontaktytor och alla ska ha sin egen liten berättelse liksom, vad de ska... Ja, det blev bara en överlastning att försöka få hjälp av vården för mig. Ja, men jag förstår att du ändå tog kontakt, eller de tog väl kontakten då med den där insatsen. Ja, det där är intressant. Men men om man säger så här då, det borde vara så att man får hjälp, men tyvärr verkar inte vara så. Du ska passa in i ett program liksom. Det är väl... Ja, och jag gissar att sen bli då så kallat frisk för dem. Det är då typ så här, ja, nej men gör så här nu. Gå tillbaks till det jobbet du vet som du hatar. Fortsätt traggla på här. Vänj dig. Det är så här det är. Och så här är liksom, och de, jag tror inte ens de kan filosofera och tänka på existentiella frågor. Kan vara alla möjliga grejer man sitter och tänker på. Och ofta är det ju saker som man inte riktigt förstår själv. Det är därför det blir så jävla rörigt. För att man fattar inte riktigt själv vad det är liksom. Man har inte formulerat det, man har inte tänkt på det. Nej. Och det kan man ju behöva hjälp med liksom. Kanske snacka med någon liksom. Men förmodligen inte med någon i en vit rock. Snarare en shaman i så fall eller något. Ja. Det finns säkert människor inom vården som jag hade verkligen uppskattat. Men jag tror inte att jag har hittat till dem riktigt. Nej. Jag tror att det där kan vara svårt. Jag tror att det är ju det. Det gäller ju att pricka rätt alltså. Och du ska ju pricka rätt första gången. För får du fel och en jävla galning som du ska... Eller skitfyrkantig människa som inte kan liksom, som är helt stel eller bara fel liksom för dig. Då måste du ta en ny.
Och då kanske det blir så här, då kanske man blir antecknad så här, nej, den här patienten var väldigt svår att ha att göra med. Knepig typ. Så får den en liten minidiagnos och skickas till nästa och då kanske den också fel. Och då blir så här, upprepade svårigheter att samarbeta, du vet. Fast det egentligen bara är fel människa man snackar med. Ja, ja fan. Det är liksom, träffar jag rätt människa då står det väl att jag är en mogen, ansvarstagande individ. Liksom. Men i de flesta så är jag ju bara någon sorts jobbig diagnos för människa. Ja, precis. Har du träffat rätt människa? Det är så här, ja men det här är en kreativ människa som gillar att lära sig saker och som är aktiv och håller på med armbrytning och allt möjligt. Och... Ja, intresserad av samhällsutvecklingen och ja. Ja, visst. Så här, totalt frisk i mina ögon. Skulle... Istället så blir man en brottsling liksom, som insatsstyrkan ska hämta. Ja, men det visar ju på att det är ju samhället som är sjukt. Det är ju inte du eller jag. Nej, liksom. Nej, jag är helt övertygad om att det samhället som finns kvar, liksom, det som fortfarande står, det är ju sjukt. Och ja, visst är det. De som är friska, det är de som har så lite som möjligt med det att göra egentligen. Man måste ju liksom, det kom jag fram till när jag hade det svårt, liksom för hur ska man liksom finna någon slags mening i allt? Och då insåg jag att det finns ju bara egentligen två vägar att gå. Den ena är att lobotomera sig och bara spela med och ja, liksom försöka, man måste ju typ lite lobotomera sig, bedöva sig, inte känna eller så får du bara försöka på något givande, kreativt sätt försöka skapa positiv förändring, kanske kriga liksom och gå krigarens väg då. Men det är ju fastän det kanske är så här, innebär ens undergång liksom. Jag vet faktiskt inte idag liksom, ja, vilka som är mina vänner eller ja, vilka som man pratar om eller ja. Nej, det är inte lätt. Men så, jag ska bara flika in att jag ska inte dra en parallell med det här med vården och insatsstyrkan, för jag har ingen aning om det sitter ihop eller inte. Nej. Uppenbarligen så har ju människor varit väldigt rädda för mig på något sätt. Ja, de kanske är så jävla rädda för sig själva egentligen. Så kan det nog vara att reflektionen de ser liksom är så obehaglig. Eller... Mm. Om det är någon som tittar på det här sen, så det här är sån här rulltobak. Det är inte så nyttigt. Men ifall det är någon som undrar varför de ser ut så där, så är det, ja, det är bara tobak. Jag rullar också egna, men det ser ut som att jag går runt med bliffar. Nej, men jag ska säga, kom in på det här. Jag har ju, efter jag blev utsläppt från min tvångsvård då, så har jag haft en jävla kamp. Och jag tänkte att ja, men, jag försöker göra något positivt av det. Jag sitter i skiten liksom. Men jag kanske kan inspirera någon annan eller liksom bara visa hur man överlever och tar sig igenom sån här typ av skit i alla fall. Ja, men du, jag gillar dina små luffarvideos. Ja, men tack. Jag hoppas få lite likes och grejer. Så det är, jag tror att det är många som har kunnat uppskatta det. Det blir kul också, liksom. Ja, men precis. Jag har ju haft roligt när jag gör det. Det ska ju vara kul och roligt. Mm. Och visa upp att man kan vara lite annorlunda. Det behöver inte precis att man är knäpp eller sjuk. Eller... Ja. Nej. Fan. Den dagen där man... börja liksom begränsa sig själv så där. Det är ju då man börjar sakta dö liksom. Ja. Jag har ju suttit här på dagarna mycket då, där jag har wifi när butiken. Det finns lite original här i byn. Jag har ju lagt märke till några och en man, äldre man, ska inte säga namn, han kanske känner, jag vet inte, men han har kommit och pratat med mig och först tänkte jag, vänta, det här är någon mental patient. Jag gick och virrade och pratade om kanske konstiga saker, men sen så kom han och pratade flera gånger och rätt så inser jag att han förstår ganska mycket grejer här. Mm. Att han sätt att liksom, interagera med omgivningen gör att han framstår som ja, galen. Ja, men det är nog ofta så liksom.
Han hade ju massa intressanta berättelser att berätta om. Han hade också blivit tvångsvårdare och grejer. Man vet inte om han är 65 plus och sådär. Så sticker omkring här. Men jag tyckte att han är intelligent liksom. Han förstår vissa saker som många andra inte förstår. Men misstänker att de flesta är när de ser honom så blir de väl lite ryggar tillbaka liksom. Eller placerar honom i den här skumma filen. Det är synd att det ska vara så där, och det är, och vad ska man säga, i mera strikta kollektivistiska samhällen, då blir ju så fort du är udda, det blir ju liksom, det blir ett hot mot myrstacken liksom. Jag tänker på Japan när du säger det. Ja, det kanske är lite så där. Nu är inte jag någon Japan-expert, jag har inte ens varit där, men min uppfattning är att de är väldigt kollektivistiska så. Ja, det är de väl. Men samtidigt har de sina såna udda subkulturer, verkar det som. Ja. Med såna manga och... Ja, det kanske bara är den i och för sig. Den är lite extrem, tycker jag. Den där, vad säger man, K-pop, manga, jag vet inte. Ja, när de klär ut sig liksom... Såna här... Ja. Som Pokémon-figurer och allt vad fan det kan vara. Jag vet att där är det väl, de tar väl typ 2-3 veckor semester om ens där, va? Det är väl någon sorts heder i att bidra till stacken och så. Det finns säkert, även om du klär ut dig och gör sådana grejer, så finns det säkert ändå under allt det där. Lite. Men det är klart, det finns väl lite såhär japansk, det är säkert det kanske är väldigt ovanligt bara. Men det finns ju lite så amerikanska punkrockare och hårdrockare och lite såhär. Man säger raggar och sånt där, eller hur man ska säga. Raggare? Ja, nej men, ja. Sverige är ju, det är jävligt konformistiskt. Det är det, och det förstår man inte förrän man har gjort någonting udda så. Nej, alltså det, på ytan ser det ju ut som att det är väldigt mycket mångfald och folk kan se väldigt olika ut och det är allt möjligt liksom. Men i liksom hur du får tänka och yttra dig, där är det fan, där finns det begränsningar alltså, som det straffas alltså. Och det straffas med rädsla. Ja, det håller jag med om. De vill inte veta liksom. Och då blir man ett hot. Berätta, jag vill inte överväga vad du har att säga. Nej, så tyckte läkaren det på tvångsvården. Ja. Fick så här liksom. Men alltså, jag har skitsvårt för att förstå det där. För jag menar, om någon... Vem som helst kan berätta vad som helst för mig egentligen. Så här, vilken jävla galen konspirationsteori som helst. Men det färgar ju inte mig. Det är inte jag som berättar det. Jag lyssnar ju bara. Sen bestämmer jag själv om jag tror på det eller inte. Ja. Det har ju ingenting. Så varför kan inte jag bara höra på grejen? Och sen bara, nej men det där verkar orimligt. Nej, jag håller inte med. Eller ja, fan du har en poäng. Men det är ju inte svårare än så. Folk vill inte förstå hur pass oinformerade de är, tror jag. Jag menar, jag kan jämföra med armbrytning. Jag har tränat armbrytning snart 2,5 år och blir. Och bara att jag säger att jag tränar armbrytning så kan jag läsa av liksom, vilka blir nyfikna på ens testa. Eller, ja. Och de flesta är ju rädda då, för de vill inte bli förnedrade eller visa att de är svagare. Eller. Jag tror det kan vara samma med informationen. Så att om man har den här kritiska informationen som är viktig, ja, man är ett hot liksom. Du menar att folk, om du säger att du håller på med armbrytning, så känner de så här, shit, nu måste jag armbryta med dig, eller vadå? Nej men det är förvånansvärt få som ens vill prova eller liksom ens vill känna liksom. Man vill nog inte veta hur svag man är. Det är min slutsats i alla fall. För jag är tvärtom, om någon säger att ja, men jag håller på med sport, ja, men då vill jag prova liksom. Eller, ja. Ja, vad konstigt. Det är främmande för mig också. Jätteframmande. Jag vet ju att jag skulle torska. Det skulle gå så här fort säkert om jag körde mot dig. Men det gör väl inget. Jag har ju inte tränat. Det är inget konstigt.
Nej, och jag har jobbat som rivningsarbetare även i den branschen. Liksom, om jag säger så här, jag ska på en armbrytningstävling eller träning. Det är ändå ingen som vill liksom känna på. Ja, jag har själv rivit. Ja. Nej, men när jag höll på med mycket med... jag klättrade väldigt mycket och så körde jag snowboard. Jag såg faktiskt alltid till att klättra med de som var bättre än mig. Och åka snowboard med de som var bättre än mig. För då lärde jag mig mer. Om jag körde med de som var sämre än mig. Det var ju också kul. Liksom. Det var ju blandat. Liksom. Men då, jag var inte lika pushad. Liksom. Nej. Däremot när jag körde med de som var bättre. Då blir det så här, ja, men då ska jag också ladda på nu. Men precis. Man utvecklas ju mer av att vara, och det betyder inte att jag är sämre som människa. Jag är bara inte lika bra på att åka snowboard. Du har inte gjort det lika många gånger. Ja, men precis. Nej. Och det är, inte alla som lyssnar liksom nu, om ni är de här personerna som som inte vill ta in information liksom, försök att se, ni har ju chansen här att ta er uppåt liksom. Ja, det finns ingen prestige. Var kommer den därifrån? Den här konstiga grejen. Är det från skolan eller att de ska ha alla rätt? Eller? Jag vet inte. Det är jättekonstigt. Och det är samma sak som det här med... vad ska man kalla den här världen vi lever i? Vakenhetsvärlden. Du vet, liksom, det finns ju de som säger så här... Oh, men, som kastar på folk och säger... Ja, men du har inte fattat allt. Du förstår inte att det är... den här familjen som styr, eller det finns en högre. Du har inte fattat hela vägen. Bara, nej, kanske inte det. Har du verkligen också det då? Liksom. Och har jag trott någonting fel, då kan ju jag bara säga så här, jaha, jag hade fel där. Ja, men nu har jag lärt mig hur det egentligen är. Ja. Klart. Jag har inte förlorat. Det är ingen tävling. Nej, uppenbarligen så är det väl det. Däremot kan man ju förlora om man biter sig fast vid en grej och liksom så här är det. Så här är det. Nu har vi startat ett litet parti här. Och så här är det. Då kommer det någon ny grej då. Så att liksom ny information kommer i ljuset. Då kan man inte anpassa sig till det nya, för man måste hålla kvar vid sina stadgar, sin grund, sin dogma liksom. Man har ju spikat upp ett staket runt sig själv liksom. Ja, man har fått för sig att man har kommit på det. Det gör man ju aldrig. Nej, där sa du något väldigt bra. Du kommer ju aldrig på. Ni som tror att ni följer oss har kommit på det, alltså tänk efter lite. Det är ingen som kommer komma på det. Nej. Det kommer alltid något nytt. Det är min erfarenhet. Alltså, alla de här gångerna när jag går omkring och tror så här, yep, got it. Då kommer det som en jävla smocka universum och bara så här, nej, nej, nej. Wake up. Dags att bli ödmjuk. Ja. Precis. Så det är, ja, det är fantastiskt. Ja, det är skönt att få skratta lite faktiskt. Det förtjänar man också efter att få gå igenom massa skit. Ja, visst. Ja, jag ser det samma alltså. Ser det samma. Man får liksom blåsa lite liv i sig. Och så, men det kan vara tungt. Det kan vara väldigt tungt. Vill du se något litet klipp här? Jag har en lite så här skojiga grejer. Tror du jag kan se det samtidigt då? Det ska du kunna göra. Här, jag tror att det här är, jag tror att han säger rätt bra grejer om jag kommer ihåg här. Jag tror att han egentligen pratar om så här missbruk, och han pratar om missbruk av kaffe. Så han är lite extrem, men man kan liksom bortse från det kanske. Att det handlar om kaffe. Han säger en del. Det tror jag, det finns fan folk som dricker 10 koppar om dagen, det är ju missbruk tycker jag. Ja, det är klart det kan vara ett missbruk liksom. Jag kommer inte exakt ihåg hur den var, men vi kan kolla på den. Den är typ 2 minuter eller så. Ja, jag har ingen, jag ska verkligen. Search them, you'll find like even the opium wars where they took over China in the late 1700s. It was the same group. They would just
drown the ports in opium and make the people weak in low vibration, make them easier. Like, you will dissolve the cohesive nature of any culture because of the low vibration and the evil entities that are supposed to occupy low vibrational vessels. And so you can see, even in Canada today, you see the occult use of, we have marijuana now coast to coast. It's completely legal in Canada. And in British Columbia, Canada, they are selling cocaine, heroin, fentanyl, and any drug out of food trucks, because you're allowed to legally possess anything less than 2.5 grams, but the cops aren't endorsing or enforcing that at all. People are walking around with 10 grams of cocaine, 10 grams really? Of heroin. Really? Is that allowed in Canada? That's legal, and the government is the one setting it up. They're supplying the population with, they're supplying the sellers with the heroin, the cocaine, and the fentanyl. They're calling it safe supply because, of course, this group is also masters of what's called dialectics, which is doing the opposite of what they say. Because when opposite vibrations, if you look at an oscilloscope, which is sort of a vibration measuring device for music, if you look at an oscilloscope, if you put in one wave and then you put in the other wave, so you can see the vibration frequency war going on here, the occult frequency, you put in one idea and then you put in the opposite wave and you get a flat line. It's called destructive interference. So the government here is the same government, like you said, has been doing this for thousands of years. They're using the frequency of opposite ideas to cause a flat line of thinking in anybody that will getting the spell cast upon them. They get a flat line because the government here said, we're going to supply the drug addicts with all the drugs they need because this will help save lives. And then, of course, as soon as they did that, and it was only 1 year ago that they did that, all the overdoses tripled overnight, which is really what they're trying to do, because the drug addicts sort of are a burden on the medical system. So they're trying to kill them off to save the money. Det där var intressant ju. Ja, på många olika sätt. Jag kan flika in först att jag själv har varit en stor stoner i yngre dagar. Jag slutade röka där när jag var 30 kanske, nu är jag typ 50 plus. Ja, jag hade en period när jag använde det som sömnhjälp. Ja, och mer grejer då. Jag var också en stoner kan man säga. Ja, men jag har ingenting emot det alltså. Jag har absolut ingenting. Jag tycker det är nog ganska nyttigt. För en del människor funkar det skitbra. För mig var det liksom, jag tröttnade ur på det snarare. Men jag är inte emot det på något sätt sådär. Så men det han snackade om här, det var ju att de liksom ger folk de här fentanylet, de här livsfarliga jävla zombie-grejerna. Ja, det där är ju liksom... Det där är ju något som är planerat och väldigt noga utfört och obehagligt. Ja, visst är det. Det är ju värsta epidemin där borta. De blandar ju det där i allting liksom. Så även folk som håller på med andra droger, de får i sig fentanyl ändå liksom. Men precis, det blir ju världens jävla problem det där. Och så är det där att, så är det där typiska de säger så här att man gör det för att man vill vara snäll. För man vill ju inte att någon ska liksom gå in i hård, vad ska man säga, hård avtändning och liksom, och då är det bättre att de får det. Så att man bara matar dem istället. Jag undrar effektivt det där var egentligen. Jag vet inte, jag tycker väl inte om sådär förbud på droger egentligen. Men vissa grejer som typ vissa droger kan man ju klassa som gift snarare. Och det ska nog vara förbjudet alltså. Ja, men precis, för droger och sånt där, det försvagar befolkningen. Det är ju liksom, det har ju varit en del av krigföringen i historien liksom. Ja, precis. Det är han också där med opium liksom i början. Ja, just det. Det är ju ett sätt att försvaga folket. Så är det.
Har du sett några videos där från USA? Alltså det verkar ju vara helt bananas. Det blir i Kanada också, misstänker jag. Ja, jag har sett såna där. När de går så här liksom. Och de får ju sår och grejer. Öppna sår och tappa kroppsdelar. Det är helt sjukt alltså. Och de verkar inte ens ha förmågan liksom att kunna tänka sig ur det på något sätt. Liksom. Det är riktigt obehagligt. Det verkar vara fruktansvärt beroendeframkallande. Alltså så här, det tar över dig. Och sen så går du ur fort, du måste forta nytt så du hinner inte riktigt fundera över. Nej, det verkar livsfarligt alltså. Ja, undrar om vi kommer på sånt där i Sverige också, tror du? Ja, det borde väl komma. Det är väl hamnstäderna första som blir angripna? Ja, kanske det. Ja, det är nog bara en tidsfråga. Det här med droger, det är ju intressant med Sverige för att alltså, Sverige har ju uppenbarligen någon sorts nyckelroll i det hela. För att det är ju här allting, ja, det är någon sorts ursprungspunkt här i Sverige, känns som. På den gamla Ostindien-tiden, farartiden. Det var det då med, men idag, om vi jämför liksom relaterade problem till droger och kriminalitet i Norge, Danmark, Finland och Sverige, så har ju Sverige en särskild ställning. Mm. De snackar om att vi hade börjat bli en så här transitland nu också. Så att det kommer hit stora partier och sen så sprids det väl att Finland, Norge då kanske eller något. Ja, så kommer du ihåg den här nyheten om att det var leveranser med droger som det var regeringskansliets logga på och det var några fler loggor. Va? Ja, jag tror det var Dagens Nyheter. Jag kommer inte ihåg exakt vilket år datum och så, men det fanns liksom last som polisen hade tagit stora mängder narkotika och paketen var liksom stämplade eller hade en logga med regeringskansliet, svenska flaggan och liknande. Aha. Det kändes så uppenbart att det här är någon sorts signalnyhet. Liksom. Ja, det verkar som det. Men var det då någon som hade använt deras logga eller är det det kan inte vara de själva liksom? Ja, men precis, det var ju det som var intressant för att jag tror inte att, ja, vad säger man, den loggan ska ju inte vara i närheten av sådana där verksamheter. Liksom. Nej, men det är frågan om det är någon som har kopplingar in dit som har använt det eller om det är helt någon bara använt sig av det. Liksom. Ja. Jag missar det där, jag vet inte hur det handlar. Jag tror att om du söker på vilken sökmotor som helst, så söker regeringskansliet och narkotikabeslag, så tror jag att det kommer upp. Sen var det också det där att de hade hittat på deras toaletter liksom. Det hänger också lite upp. Varför dyker de där grejerna upp nu liksom? Men precis, och det där att de hittar på toaletterna, det där är jättelätt att plantera ju. Ja, det med. Plus att jag tänker att det där borde väl ha funnits ända sedan 80-talet har de säkert dragit linor där inne. Garanterat. Vet ni, jag bodde typ i Stockholm. Jag kunde roa mig med att gå in på toaletten på pizzerier och liknande. Och man såg ju spåren ganska ofta liksom. Ja, visst. Ja, men det är supervanligt. Så är det. Så är det. Jag kommer knappt ihåg vad vi fick med på inspelningen. Men visst, vi pratade lite om vården där, va? Vi pratade om det här. Du hade någon bra poäng, tyckte jag, med att det här med anonyma anmälningar, liksom, det måste finnas någon sorts konsekvens för det då. Ja, man kan inte bara slänga sig runt med det där hur som helst liksom. Nej, det blir så himla, ja, jag är så välvillig här nu så att jag kommer spika in i fängelse om min välvilja. Ja, alltså om man inte själv känner sig att man behöver backa upp någonting. Bara säga så här, men jag är orolig och så kommer med en jävla historia liksom. Som man sen inte behöver stå till svars för eller någonting. Nej, men precis. Och när jag har haft frågor då inom våren, då har jag alltid fått, vi vill dig väl. Jag vill dig väl. Mm. Ja, det är obehagligt det där alltså. Och sen så om man blir lite upprörd och det blir så här, nu tycker jag att du låter lite aggressiv. Nu blir jag lite rädd för dig. Ja, och så kommer de och ska ta blodtrycket på dig. Så passivt aggressivt. Det är obehagligt. Det är så här 1984-vibbar. Ja.
Och det värsta är att men alltså, det är typiskt att kör. Ja, men jag skulle säga att när jag var där inne, personalen hade inte ens koll på vad det fanns på avdelningen. Som jag satt på en träningscykel på dagarna. Då kunde de komma och fråga mig, hur långt har du kört nu? Då sa jag något bara, 10 mil. Hur långt har du kört nu? Ja, kom och kolla, sa jag. För skärmen funkar ju inte, liksom, men de tror att den gör det. Jag frågade, fanns det några pussel att lägga? Det var så här, 1000 bitars pussel, det tar ju timmar att lägga. Skulle du rekommendera mig här? Liksom, jag är inlagd här för avtändning och missbruk. Skulle du rekommendera mig att ge mig på de här pusslen här? Eller? Ja, det skulle jag. Så, har du provat att lagt dem själv? Nej. Försök. Försök att göra med en avtändning. Lägga pussel, det är det sista man vill göra då. Alltså. Fan. Du har inte ens något allmän utrymme som du kan liksom göra det här över flera dagar. Då får du packa ihop då. Eller riskera att någon annan förstör pusslet för idag. Men då är det ännu svårare att framstå som frisk. Fan, men det är också så här typiskt så här, totalitära samhällen, de har ju alltid använt sig av den här mental inspärrningsbiten. Det är typ så här Kina, Sovjet, DDR. Det är intressant, för det här kommer inte med på inspelningen, men den här, vi var båda trötta på den här skalan, liksom höger-vänster. Men det är ju så att professorn på vänster, han kommer ju säga att den till höger här är ju mentalt sjuk. Liksom. Ja, visst. Det är klart att det blir politiskt färgat också av en läkare. Om du har en sån här regnbågstransklimatläkare, den kommer ju tycka, om du tycker att det där är... Om du har invändningar mot det där på olika sätt, då kan ju du ses som sjuk. Och tvärtom då. Ja, precis. Lite fientlig kanske. Eller... Ja, det är intressant. För visst var det väl så i de här i gulagerna. Alltså, det var väl, man kallade dem för schizofren och allt möjligt, va? Ja, jag tror det. Man hittade väl på allt möjligt. Och det var ju liksom, man ansågs väl som sjuk om man inte trodde på partiet, liksom, eller nationen, eller kungen, kejsaren, presidenten, precis, kamraten. Känner du till den här, vad heter han? Mattias Desmet, tror jag han heter. Desmet. Det ringer ingen klocka. Han myntade det uttrycket mass formation. I och med pandemin där. När det blir psykos i en hel befolkning. Liksom. Jo, men jag känner igen det nu när du nämner. Jag har nog sett den här dokumentären. Vad det var. Ja, det är ju intressant också. Hur liksom... Om tillräckligt många stressas sönder. Och liksom... Blir utsatta för skräck och propaganda och sådär. Då börjar man gadda ihop sig liksom. Och sen efter ett tag, då börjar man se efter syndabockar. Och det blir ju då till exempel antivaxers liksom. Då är det vårt fel liksom. Allting. Och vill det se riktigt illa så går det ju så långt som i liksom Kambodja eller något. Och man ska avrätta alla som har glasögon liksom. För att då är man intellektuell. Och... Så det går ju att göra sånt här med människor. Och bara det där är ju läskigt. Ja, yep. Precis. Om folk blir livrädda, då hittar man ju sin grupp liksom. Och så hittar man fienderna och så, ja, syndabockar. Och så kan man bekräfta varandra i lögnen. Även om man kanske så här, lite där bakhuvudet anar så här, fan det här är verkligen sjukt, det här kan inte stämma. Men sen så är det flera som säger samma sak till slut så bara, jo men det är nog rätt. Och så är man inne i den där lögnen liksom. Och så blir man ett lägre medvetande till slut då. Ja, det är, så blir det ju såklart. Man reagerar ju mer bara på saker. Man funderar ju inte. Nej, det där. Nu har jag en intressant inflikning. Jag har ju testat det mesta om vi säger så. Alltså, ja, rusväg. Ja, men det är samma här. Jag tar upp den grejen. Det är ju så här, då blir många väldigt skeptiska. Men de tycker att jag har gjort fel, att jag gör fel, eller pratar fel. Men då kan jag ju fråga dem, liksom, du som aldrig har upplevt det här, liksom,
hur kan du vara så säker på din sak? Men det är ingen fråga man vill ha. Nej. Jag menar, för de vet du. Ja, just. Nej, men det är samma här. Jag provade inte allt, men mycket. Och jag ångrar ingenting av det. Det var ju superintressant. Det var ju helt tvärtom mot vad de sa på de här varningsgrejerna i skolan som man fick höra. Liksom. Det var ju väldigt, väldigt annorlunda. Ja, visst. Jag höll på mycket med LSD ett tag. Man säger riktig resenär faktiskt. Det var ju fruktansvärt intressant. Man lärde sig massor på det. Jag tror att de där upplevelserna också, det gör att din hjärna på något sätt aktiveras på ett sätt som inte tidigare varit på, tror jag. Ja, visst. Du får tillgång till mycket mer, vad ska man säga, kilobytes. Ja, visst. Det blir nya länkar, nya kopplingar, nya, säger man, tankebanor. Ja. Neuroner, neurologiska vägar. Så jag tror att de där grejerna, speciellt de här mer naturliga, sysolidin, det pratar de faktiskt om nu inom forskningen i Sverige till och med. Att det finns, positiva egenskaper i den typen av upplevelse. Det ska tydligen vara väldigt, väldigt bra mot när man har svårt depressioner och så vidare. Det ska vara det verkar vara det bästa enligt mina efterforskningar. Du ska mikrodosera det bara. Eller du kan köra också resa, upplevelse. Det kan ju vara lite hårt såklart om man har det rörigt. För då får man ju vara beredd på kanske att uppleva helvetet. Men det kan ju också vara renande såklart. Men däremot det där köra mikrodoser, det ska tydligen funka väldigt bra. Jag kollar runt rätt mycket på det. Jag har nästan bara sett positivt om det. Jag har ju testat såna grejer. Ja, samma här. Jag tycker bara att det har gjort att jag ser världen i ett annat ljus. Liksom. Ja, visst är det så. Och det är lite läskigt när man upplever de här sakerna för första gången. I alla fall så var det så för mig att jag tappar fotfästet lite mentalt. För att man börjar inse att de här illusionerna, den föreställningen jag har om min verklighet, är baserad på väldigt tunt underlag. Ja, det är ju mycket mer där ute än vad som syns, så att säga. Ja, och jag tror att bara ett sånt här samtal, det här som vi gör idag, även om det bara är ett enkelt samtal för oss, så tror jag att det finns ju värde i det, liksom, vi gör någonting. Absolut. Det är så. Nej, men det är intressanta grejer där. Nej, men jag var ganska aktiv förut med sånt där. Såna där saker. Mycket. Ja, förlåt. Nej, kör du. Nej, men jag skulle säga att jag har fått jättemycket relationer och bekanta tack vare det också. Alltså, bara jag hade en bok låg fram i min bil. Jag tror att jag fick en jätteintressant och bra relation. För att, ja, oanat. Men han visste vad det var för bok. Han visste exakt vad det var för bok. Ja, vad var det för bok? Karl, känner du till den? Fenetida means I have known and loved by Alexander Shulgin. Det är han MDMA:s fader. Alexander Shulgin heter han. Flera böcker. Det är, i böckerna så är det recept på hur du gör de här grejerna också. Ja, okej. Utforskar allt det. Ja, ja. Jag kan rekommendera till er som är intresserade av sån grej. Pikal och Tikal av Alexander Shulgin. Han hade med sin fru som, alltså om substansen eller molekylen var positiv, då bjöd han med frun in på upplevelsen också. Galen vetenskapsman kanske. Ja. Vad heter det? Hur är livet som... men då, du hänger rätt mycket mer ute nu då, liksom på din tomt och sådär. Eller hur bor du? Du bor inte i lägenhet eller? Det är en lägenhet, men det är lite som ett radhus nästan i miniformat. Ja, men det är så markplan i alla fall. Ja, precis. En plan. Så det gör att du
du kan vara ute, du är ute mer då, i och med att det ändå är kallt inne, då är det lika skönare att vara ute, eller? Det är jättekallt inne hos mig, och jag tror det har att göra med hur byggnaden är konstruerad och så där, men ja, jag är hellre utomhus faktiskt. Mm, det blir så. Nu börjar det väl snart bli så att jag hellre går in kanske. Ja. Men det här tillvaron jag har just nu, det är ingenting som jag hoppas jag ska vara kvar i. Liksom. Jag hoppas att nästa vecka så har jag till mycket fog för att ta mig ur det här. Liksom. Ja, då kanske elen kommer igång. Ja, men precis. Det är ju det är min förhoppning. Då. Sen vet inte jag. Jag ligger i myndigheters händer kan man säga. Mm. Mm. Och vill de flytta på mig så kommer de att göra det. Liksom, så. Ja, nu hoppas på att det går bra. Men vi gör det säkert på något sätt i slutändan. Liksom. Jo, men det tror jag. Det tror jag. Och som sagt, jag sitter inte i skiten. Jag är ingen kriminell. Liksom, eller jag är ingen missbrukare. Så att... Nej, den uppfattningen har inte jag alls av dig. Jag har ju träffat dig en gång förut också. Och liksom följt dig på nätet och sådär. Det var därför att det verkar så jävla konstigt där du berättade liksom. Vad fan är det här nu då? Ja, det är ju en konstig historia. Men jag tycker det tyder på liksom folk är rädda för sig själva och då försöker man få bort det som du då i det här fallet som blir helt enkelt jobbig för någon annans psyke. Och då projicerar man över det så att det istället skulle vara du som är den konstiga, farliga. Ja, men precis. När det är bara någon som inte vill bara inte veta. Liksom. Nej, de vill vara kvar i någon lägre medvetande. Liksom. Eller föredrar andra om de kanske är kvar i det, eller ja. Det är synd att man väljer göra så för att det straffar sig ju en själv till slut. Alltså man har ju egentligen inget val. Det är ju bättre att veta även om vetskapen är jobbig. För då kan man ju faktiskt förhålla sig till det och ta sina beslut efter vad som är sant. Istället för att bekvämt gå på en lögn. För då kommer du göra dina beslut efter lögnen och det kommer ju skada dig. Och det är ju ett tydligt exempel på det är ju alla jävla vaxen liksom. Ja. Ja, jag hoppas verkligen att det kommer gå in lite. Och förstå själva och göra valen. Liksom. Det är inte det som står på rubriken som är kartan. Eller... Tror du att de skulle kunna köra den här grejen igen? Typ så här säga, nu har det kommit en ny så här, det är en korsning mellan corona och typ galna fågelsjukan. Det här är typ ännu värre, men som tur är så har vi ett vaccin på gång. Tror du att folk skulle köpa det igen? Alltså jag tror inte det. Nu har vi haft svininfluensan också för så vi har ju haft två nu, svininfluensan också. Mm. Men... Alltså en liten grupp garanterat. De skulle nog vara på och kampanja allt möjligt säkert. Men det måste ju nästan minska, eller hur? Det tror jag. Och vet, jag, när jag har nämnt de här grejerna i dagsläget så är det väldigt många i efterhand som sagt att ja, jag gjorde det bara för det här eller bara för det här. Jag tyckte det där var skit liksom. Men de har inte velat sagt någonting. Eller, ja. Ja, just. Då är frågan, vad ska de spela för kort då om de inte kan köra den grejen? Det blir väl någon alien kanske då, eller? Ja, vi har ju, ja det är ju den grejen det finns ju. Den har de ju börjat så smått programmera. Men den kräver nog tid. Det kan nog komma en till... Ja, så kan det vara. Vädermanipulation kanske. Ja men precis och jag tror att sånt här har ju varit vanligt förr i krig att man har skapat, vad säger man, laviner och liknande. Det är... Ja visst, de gjorde väl det i Vietnam? Jo, tror de fick, det då. Ja, fick det att regna skitmycket och sånt där. Ja och de där grejerna,
Jag tror att det där har ju gått långt mycket längre än vad vi kan ens föreställa oss. Ja, visst. Det kan nog vara en grej de skulle kunna köra. Bara dra loss alla de jävla harp-grejerna och chemtraila loss hjärnet. Och sen så blir det olika väder, katastrofer. För då kan de få in hela klimat, befästa hela klimathysterin också i samma veva. Då har vi en förprogrammerad liten armé nästan. Mm. Visst. Då får de ju sätta igång de här, inte bara vaccinfabriken, de får sätta igång superlimsfabriken också så alla kan limma fast sig överallt. Ja, men det var ju rätt intressant. Det var väl någon sorts trafikstoppning rätt nyligen. Det här är ju i samband med att jag har varit vårdad, så jag har fragmenterad bild. Men det var väl någon sorts trafikstopp som ledde till att någon ambulansbil var försenad och sådär, va? Ja, det har varit åtminstone en sån i Sverige, vet jag. Och då var det någon, då blev väl den här aktivisten, tror jag. Blev det någon juridisk grej eller? Jag minns ju. Det verkar som att de kommer väldigt lindrigt undan hela tiden. Det är väl därför de vågar göra det också. De ser också... man ser så här, i Tyskland och sådär, då brukar det dyka upp klipp med arga bilister som släpar vägen och sånt där. Och de ser alltid lika förvånade ut. Liksom. Men det här är vår demokratiska rättighet att sitta mitt i en motorväg och liksom vara fara för folks liv. Ja, men det där är nog, jag säger man, grogrunden för nästa typ av samhällsomvärmning kanske, eller vad man säger. Mm. De är ju så jävla på ett sätt. Jag ska inte säga att de är harmlösa, men det är ingen så här, det är inga krigare direkt de där människorna. På så sätt. Däremot kan de ju vara såna här passivt aggressiva byråkrat, sätta käppar i hjulen soldater. Såna har vi nog gott om i Sverige, tror jag. Men alltså om man tänker så här som du nu då har varit inne för vård. Alltså det är bara att tänka liksom, om samhället ser nästan mellan fingrarna och tycker att det är inte så konstigt att man limmar fast kroppsdelar i gatan för att man tror att himlen ska explodera. Oh. Men då är det bara att tänka sig, man kanske inte är så jävla ofrisk ändå. Kanske inte är det är fel på. Det finns ju andra att kolla åt eller snilla åt, om jag tycker. Man kan ju tycka det kanske. Men det är så, man får inte tänka för mycket. Nej. De gillar inte. Men det är intressant. Så här, jag har inte egna barn så. Men undrar om den liksom, uppfattningen går i arv. Liksom, att de här ska inte förstå bättre. Eller, ja. Ja, föräldrar uppfostrar väl sina barn liksom. Jag uppfostrar inte mina barn på så sätt att jag berättar för dem hur saker och ting ligger till. Jag uppfostrar dem på så sätt att jag säger, vad tror du om det här då? Och varför är det så då? Jag sporrar dem till att tänka själva. Men säger aldrig hur det är. Liksom. Om de berättar någonting i skolan, så här, ja, fröken sa att det var så här. Jag bara, hur vet du det då? Fröken sa det, men hur vet du att hon vet rätt då? Ja, men många säger man låter skolan totalt skola sina barn. Det tror jag inte är så smart i dagens Sverige. Nej, det är det inte. Nej, men det viktiga är att de lär sig tänka själva. Så de får, från mig får de inga såna här ideologier eller olika trosuppfattningar, utan de får liksom verktyg för att själva tänka fram det. Och hur var du i skolan om du minns det? Hade du lekt skolan? Det var olika grejer. Språk hade jag, engelska var jag bra på. Jag var bra på bild, idrott. Geografi tyckte jag var ganska kul. Matte var jag värdelös på. Men jag fick skitdåliga betyg när jag gick ut i gymnasiet. Det är så här underkänt. Jag var... Slarvig, dålig, gjorde hellre andra grejer liksom.
Jag var rätt, jag var så här rebellisk busunge liksom. Ja, jag gick ut med samlat ett dokument för idag, så att jag, ja, jag har klarat, egentligen klarat av det mesta, men jag har inte klarat det tillräckligt bra liksom. Nej, jag, vad fan fick jag? Var ju ingen miljö för mig riktigt, kan man säga. Den gav inte mig några verktyg egentligen så. Nej, det var mycket som var stelt. Det jag tycker är tråkigt, för historia till exempel, det är jätteintressant. Men jag hade bara dåliga historielärare, så jag lärde mig aldrig historia när jag gick i skolan. Det var bara sån här, de bara rapade årtal och kungar, och det är ju helt ointressant. När man är ung, då vill man ju liksom få någon slags inlevelse, så här, och på den tiden, du vet, de red dem fram och du kastade latrinet ut i Gamla stans gränder. Sånt där vill man ju höra, så man blir lite fängslad. Men det var så här, år 1700, man bara, Ja. Ja, jag tror att skolmiljöerna idag är en stor utmaning, speciellt när vi har barn från hela världens alla hörn idag också. Ja, det måste ju vara svårt att pussla ihop det där. Ja, verkligen. Helt klart. Ska se, jag funderar på om det är något som jag vill få med. Börjar vi känna oss? Ja, lite, jag är lite sugen på en cigarett. Ta, vad säger man, promenaden ner till bostaden. Ja, visst, jag förstår. Men det var ju trevligt snack. Vi kan göra om det. Ja, inte mig emot. Får se, jag har väl lite, jag har ju lite andra ärenden som är väldigt mycket högre prioriterade just nu. Men jag pratar gärna med saker. Det är... Ja, men samma. Jag har några veckor till, sen börjar jag jobba igen. Så då blir det, då kommer jag så mycket tid längre. Eller av helger i och för sig. Vi får höra så. Ja. Jag vet inte, känner du att vi behöver... Har du kvar din... Förlåt. Nej, jag tänkte bara, känner du att det var någonting vi behövde saxa ur här? Nej, det tror jag inte. Det är väl vissa av de här droggrejerna kanske som är lite känsliga, om de här vården är på mig och jag vet inte om de har koll på mig. Så. Jag tror inte det. Det står ju i journalen och allting. Så. Ja, det är ju gamla grejer också. Ja, men precis. Det är ju länge, länge sedan. Det är fan 2 decennier sedan för mig. Men ja. Står för det, säger. Jag kan ju, men jag skickar, men det här behöver vi inte prata om nu. Jag kan ju skicka det till dig innan sen ändå. Ja, det får jag gärna. Du kan godkänna. Det kan ju vara kul. Vi kan ju göra en follow-up kanske. Kan vi se om min situation har löst sig. Ja, absolut. Ja, mer sjuka berättelser att dra. Ja. Jag skulle fråga, har du kvar de här, vad säger man, klädförsäljningen lite mer? Alltså det kostar ju att ha den där hemsidan uppe, för man betalar för en tjänst liksom. Ja, okay. Ja, jag bara tänkte om vi skulle göra en reklam för någonting. Ja, men nu när du säger det, jag la upp den för, kan det vara en vecka sedan, och lånade upp pengar för att starta upp den. Jag har knappt några besökare, så att jag kommer bara gå back på det. Så den kommer nog stänga ner igen, tror jag. Men är det den här, eller? Ja, det är .org är adressen. .org? Men det är... Jag har en snygg tröja jag fått av dig faktiskt. Det står ju vem bevakar övervakarna på den. Jaha, okej. Okay, ja. Det är en sån här, den har jag tyckt själv. Det är en sån här hemgjord. Ja, jag förstår. Jag blev glad när jag fick den. Kul. Ja, men det var ju oväntat. Det här var faktiskt inte alls planerat att du tog upp det här. Det är ingen sån här smyg reklam vi gjorde nu här. Men det här var... Ja, men kul att du tog upp det. Ja, men fan, gå in och kika. Var implodex.org. Alltså, det är så lätt och det är ju lite, det är unik grafisk stil också. Liksom. Och stöttar, säger man, good cause. Ja, det gör ju det. Alltså, min tanke är ju faktiskt att jag i framtiden, så nu är jag på minus, men jag vill kunna ha så att man avsätter en viss procent och den ska samlas till någon slags liten pott, kanske så här slutet av året, och sen
kanske genom halvdemokratisk omröstning eller tävling eller något, delas ut till ja, någon frihetsmänniska på något sätt. Eller någon som är utsatt. Kanske någon som du nu till exempel, som kanske hade behövt elpengar. Ja, just det. Typ sån där grej skulle jag vilja, att det, så att man får någonting för det liksom. Man får något mer än bara en t-shirt. Man dels stödjer man, dels får man en grej plus att man hjälper till. Alltså det ska vara så här jättemycket win-win. Det är så jag vill ha det. Ja, jag förstår. Jag tror att du faktiskt pratar lite om de här idéerna, ja, då vi träffades också. Ja, det är jättegammal. Jag har haft, den här har varit så här gång av. Men jag får ju aldrig ut budskapet. Det är så få som vet. Jag har ju försökt att få in, vad säger man, bidrag för det arbete som jag har gjort ideellt. Alltså med filmredigering och liknande. Men det är jättesvårt. De flesta vill bara att man ska göra sin grej. Och det ska inte kosta något liksom. Nej, visst. Nej, det är skitsvårt alltså. Så är det. Men där har jag väl lite att fundera på. Det kanske kan gå och klura lite. Jag försöker ju också dra in pengar. Men det är tungt och tufft. Och så kostar det också att hålla på med. Ja, visst. Men det är bara, fan, vill du ha någon slags tröja? Jag kan ju göra vad du vill ha liksom. Det går att göra om du vill ha något eget liksom. Ja, men, det behöver inte ens ligga. När du säger att du trycker det själv, hur menar du då? Jaha, den där gamla som du fick. Men förut hade jag en sån här screentryckpress. Då höll jag på själv med färger och så här. Ja, okej. Okay. Rent hantverkstryckte det liksom. Men nu skickar jag iväg det liksom. För att det är liksom inte lönsamt annars. Tyvärr. Alla gör ju så. Det går inte att konkurrera liksom. Det är ju mycket bättre att göra screentryck. Alltså det håller ju för evigt. Men alla andra har ju de här. De skickar till de här stora ställena. Så du kan ju inte konkurrera prismässigt. Liksom. Det går inte ihop. Även om det är unikt. Nej. Och handtryckt. Och bättre kvalitet. Och visst, du får inte alla lika mycket färger. Och sånt där. Det är ju svårare. Sådär, men det går liksom inte. Tyvärr. Det är så här, massproduktionsvärlden vi lever i. Det är nog lite så. Ja, jag ser att det är mörkt hos dig nu. Så fort. Jag har ju lamporna här på affären och allting. Snygg reklam. ICA Wifi. Jag tänkte faktiskt på det. Kanske kommer någon och paja streamen liksom och sätter den, men det har gått bra. Ja, men det här är inte live ändå. Kolla så inte är några agenter i bakgrunden bara. Gött. Ja, ska jag slänga på något litet outro här? Har du det? Nej, jag har en liten låt jag gjorde här. Den är typ en minut lång. Det blir en perfekt avslutning. Om jag hittar den här då. Nu ser jag. Har jag inte lagt upp den? Oh, där. Ja, men 1:18 är den. Vi hörs då. Ta hand om dig, ja. Så ses vi nästa gång. Detsamma, kul att snacka. Tja. Jag stannar kvar och lyssnar bara.
Vattenburen.